Välkomna till dagens avsnitt. Idag kommer vi prata om mat, krabbor och refugiet. Jag fick nyss fylla på mitt matförråd, så det är lika bra att titta över vad jag använder medan allt finns hemma. I det här akvariet använder jag bara frysfoder. Det enda undantaget som jag kommer på är min sjöborre som jag ibland ger tabletter till. Det mesta frysfodret jag använder varierar från mycket smått till relativt smått. Och dessa sorter går varmast för stunden. Cyklops, Artemia, Mysis och krill. Jag utvärderar även foder för filtrerare och foder för ryggradslösa djur. Den här fodersorten är från Peter Aqua, men det är mest för att det är de jag kan ta hem av min lokala handlare. När det gäller frysfoder så tror jag inte tillverkaren är så jätteviktig egentligen. Cyklops är min favorit. Det verkar kunna ätas av nästan alla i akvariet. Artemia är mitt första lite större foder och det är också lätt att mata med. Mysis är lite större än Artemia och det är också väldigt populärt. Krill är ännu lite större men de är fortfarande inte enorma och de är bra för anemonerna. Fodret för filtrerare, det är väldigt fint. Det blir som en dimma när man matar med det. Det är svårt att bedöma vad som egentligen äter det, men jag tror det fyller en nisch. Jag har väldigt många pyttesmå djur och de ska ju också äta någonting. Fodret för ryggradslösa djur, det blir väldigt klumpigt. Det verkar gå bra att utfodra det mesta med det dock. Och det verkar ha mycket grönt i sig. Och det är nog en bra variation mot mina andra sorter. Från mina beskrivningar av fodren så framgår det nog att jag har inte gjort några vetenskapliga efterforskningar på dem. Utan jag går lite på känslan och vad jag tycker. Men de flesta sorterna är hela frysta djur. Och de borde vara ett bra foder för de flesta av våra djur på vår kust som i princip alla är allätande. I alla fall de vi tar hem till akvariet. Jag matar djuren i sig främst med två metoder. Den ena är punktmatning och den andra är något som jag kallar för broadcastmatning. I metod 1 så använder jag ju en pipett då och så doserar jag fodret direkt till djuren. Främst gör jag det här för anemonerna. Men ibland kan krabborna vara väldigt giriga och på. Så då brukar jag mata de bråkigaste direkt så att de håller sig stilla och inte klättrar på anemonerna och tar deras mat. Det är lite tidskrävande men det fungerar väldigt väl. Metod 2 kallar jag för broadcast i brist på ett bättre svenskt ord. Och den metoden är att då tinar jag upp fodret och så blandar jag det med vatten och häller i det framför ett utblås. Då sprids maten över hela akvariet och alla djur har en chans att få någonting. Nackdelen är att jag har svårt att bedöma om alla får tillräckligt med mat. Det är annars metoden jag föredrar då det är intressantare att följa och det är lättare att utfodra på det sättet. Idag ger jag oftast en kub om dagen vid ett tillfälle då. Och det kanske är lite snålt men samtidigt växer ju många av djuren jag har väldigt bra ändå. Så jag fortsätter utvärdera om det är rätt mängd eller inte. Jag har ju mestadels ganska små djur så det har säkert påverkan på hur mycket som är nog nu och vad som blir nog i framtiden. Skaffar jag större djur får jag nog överväga att göra lite eget foder med. Med en matberedare så kan man ju hacka musslor, sill och frysta räkor enkelt och göra en sorts grynig grov massa. Och det borde bli ett ganska bra foder för en väldigt liten peng. För fiskar så borde det vara toppen, men det funkar nog för anemonerna också. Idag gör jag av med ungefär en karta frysfoder i månaden så kostnaden idag är väldigt låg så jag orkar inte bemöda mig att göra eget foder för den pengen. Krabborna uppmärksammar jag en del i förra avsnittet och de fortsätter att trollbinda mig när jag sitter och tittar på akvariet. Något som jag underskattat dock är hur fort de skulle börja växa. De största grabbarna nu är mer än 3 gånger så stora som de var när jag fångade in dem. Jag har sett upp till 4 samtidigt och jag är nu helt övertygad om att alla är krabbtasker. Ryggskölden ser ut att vara krabbtaskerhållet och jag tycker alla har de här typiska mörka ändarna på klorna med som verkar vara väldigt särskiljande för just krabbtasker. De har lite variation på färgerna dock. 2 är den här typiska rödbruna färgen. Men en av dem är än så länge väldigt ljus. Den är mer eller mindre vit. Det kommer säkert ändra sig med tiden efter några ömsningar och han växt till sig mer. Men just nu ser den jättefräsig ut. En annan jag har också en annan färg och den är mer spräcklig istället, grönaktig. Den här var en jag trodde ganska länge var en strandkrabba. Men jag är rätt övertygad om att det är en krabbtaska det med. Det ser ut så på klorna. Krabborna är ju så kul för de ger väldigt mycket liv till akvariet. De ser ju så egensinniga ut. De kryper oftast omkring och ser jättemisstänksamma ut mot allting. Och sneglar liksom på allting i sin omgivning.
De gräver mycket under stenarna med och de har gjort små gångar som de tittar ut ur och sen hoppar de ner i dem igen. Och troligtvis så tror jag de hjälper att plocka bort skräp som samlar sig in i stenrösen annars. De gräver i det och rotar i det och kanske till och med äter lite av det. Det har egentligen varit lite vågat att släppa i så många i akvariet då de växer så fort som de gör. Jag trodde inte det skulle gå riktigt så fort. Så jag får kanske fiska ut några och omplacera dem för att de inte ska ha ihjäl varandra för fort. För när de blivit ännu lite större snart så tror jag att de kommer böja sig på varandra. När de har tillräckligt kraftiga klor för att attackera varandra. Speciellt om en ömsar fortare än de andra och blir större än dem. Men har man lite större akvarium så hade det säkert gått att ha dem ganska länge tillsammans. Men här är det ganska litet på botten. Mitt refugie, det var nystartat sist vi tittade på det. Men än så länge har utvecklingen varit strålande. Algarterna började växa väldigt fort och spred sig mycket bättre än vad jag väntade mig. De hade inga som helst problem att sprida sig och växa på de nakna rutorna. Och i dagsläget så är nog vattnet ganska övergött så det verkar mest vara små, korta, bruna alger som dominerar. Men det finns en del större med. Den gröna, tunna rörhinnan har tagit sig bra och växer i många längre, jag vet inte vad man kallar det, blad eller sin växtform. Och så är det några roliga röda alger som har bildat små kolonier här och där med. Än så länge har jag skördat ut alger 2 gånger från refugiet. Ungefär en knytnäve stor varje gång. Och det är ett jobb som stökar ner ganska mycket. Men det verkar inte vara någon mer än jag som lider av stökandet. Så det är ju positivt. Jag har nog även varit lite feg med hur mycket jag vågar skörda ut. Jag tror att jag borde slita ut ganska urskiljningslöst ur refugiet. För är det friskt så borde frekventa och grova ansningar vara något positivt och trigga bara mer tillväxt. Men samtidigt kanske det är bättre att vara lite försiktig i början och sen trappa upp det mer och mer allt eftersom det går. Något väldigt positivt är att algerna i refugiet kryllar av mikrofauna. Små bra djur i tusentals verkar finnas där i. Jag har filmat lite utkramat vatten här och som synes så är det ingen brist på rörelse i det. Så även om refugiet kanske inte gör så mycket för nitrater och fosfatet så är det en framgång för mig för det huserar mer djur som kan förökas i akvariet. Massa av olika roliga sorter ser ut att vara. Jag har nu fått hem rördelarna också för att bygga om flödet i mitt akvarium. Det ska jag försöka ta tag i så snart som möjligt och dokumentera det bytet. Så har vi ett ämne till nästa video också. Men jag tackar er som tittat idag och önskar en god fortsättning.